Sanna Bråding, Linda Pira, jättekul att ha er här. Vi ska prata om ert radioprogram om en liten stund. Men, mm. äm, har ni något, någon, någonting som vi tänkte titta på? <laughs> för Mindfucka oss här lite. <laughs> ja, men vi ska göra en grej tillsammans. Mm. Som funkar det här, så är det riktigt häftigt. Mm. Vi ska göra ett experiment med synkronicitet när saker som inte borde ha ett samband, har det. Mm. Uh, so att fram. Skript, skript. Ja, vi är båda skäpska. <laughs> <laughs> Vad gör de med våra huvuden? Ta <laughs> fram kalkylatorn här. Vi ska utgå från tre stycken nummer, nummer mm. uh, som kommer från dig. Och så ska vi se om de här har någon form av samband. Mm. Så att vi börjar så här med att antingen så när du är född eller en person som du bryr dig om. Jag vet inte, ja. okay. uh, Vilken månad är du född? Mars. Mars. Då, om jag trycker in en trea. Och eh, vilken dag? Femte. Femte så 35 ja. blir den här siffran. Då. Och så gånger. Och så skulle jag vilja att du föreställer dig nu en, ett tresiffrigt nummer, var på ren intuition. Framförallt, alltså mellan 100 och 999. Ja, 778. 778. 7 7 8 ja. gånger. Och det där är en unik kombination, bara här naturligtvis. Mm. men nu ska vi göra det verkligen här och nu också. Så att Om du plockar fram din telefon... <laughs> ja. Och så vill jag att du tittar vad klockan är just nu. 10.13. 10.13. Och, tretton. Tio, tretton. Tio, tretton. Ja. och så trycker jag lika med här. Ja. Och Nu har vi verkligen en unik kombination. som utgår... För, ja, vi, ja. Ja, precis, Vi ska spara lite på det här. allting! Ta fram din ja. telefonapp. Så att du kan ringa. Öppna upp telefonen, ja. ta fram telefonappen. så att du kan ringa. Mm. Ja. Och så slår du en nolla först. Eh, noll. så alla telefonnummer börjar med nolla. Ja. Och så slår du in det här numret. 070... ja du får, inte, Jaha, säga jag får nu. inte säga det här. Du ja, ska inte... Jag ska inte avslöja ditt telefonnummer. Nej, Och men... så vill jag att du... När du är klar, nu, har du slagit mm. in mm. Är mm. det Stämmer du överens med antalet siffror i telefonnumret? Ja, förutom nollan innan. Uh, ja, men precis. Ja. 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 Gör så här. Tryck på ring upp. Nej! Jo, en person kommer någon, att bli väldigt... någon i Sverige kommer att bli väldigt förvånad när du ringer. <laughs> Vad är det som ska hända? Det händer ingenting. Ja, Den se. ringer. Det är en pricksmottagning. men... Jag är på högtalare. Jag lovar <laughs> jag att jag kommer ringa här, bara för att det är... Nu är två prickar. Det är mottagning och den håller på att ringa men vi hör ju ingenting. Går det för alltså, om den där ringer nu då kommer jag att tycka att det här är så jäkla konstigt. Nej, ett samtal misslyckades. Jag. Vilket antiklimax, ska vi testa en gång till? Ja. <laughs> ja. Ja, jag har ju dolt nummer också. Så där är ju, det är ju jag. Eller det är klart vi, det är jag. <laughs> jag. <laughs> He, Hej Sanna. Hallå. Det. det här är ju helt sjukt. Fan, Tre okay. nummer som utgick från dig blev mitt telefonnummer. Förklara. Ni måste ha gjort något med den här kalkylatorn så det alltid kommer not, upp det där numret. Något fejk är det, menar du? <laughs> ja. Vi får testa Men vad har din födelsedag gjort? det Ja.